Så då är allting färdigt, va? Ja, jag tror det. Ja. Vattnet har du fyllt på. Ja, fast inte så mycket, bara så att det liksom, vi klarar oss upp till vattstena. Ja. Och jag har satt av kylskåpet till gasol. Ja, bra, bra, bra. Ja, det fixar. Hej och välkomna till kanalen. Och den första delen av vår resa upp på husbilsträffen i Vadstena. Så att vi kommer att göra tre filmer. Jag tror inte det räcker, Lena, med en film, för den blir väldigt lång, tror jag. Ja. Så det blir tre filmer som vi kommer att producera. Så idag åker vi. Nu väntar vi bara på husvakten som ska komma. Sen kan vi rulla sen och ge instruktioner till husvakten. Vattna alla blommorna. Ja, de har vi ju gott om. Väldigt många blommor har vi. Eller inte. Nej, men så tänker vi faktiskt ta och åka uppåt mot Vadstena. Men det blir inte Vadstena just idag, utan vi kommer att frikampa någonstans. Men det är riktigt var. Nej, det får vi se lite. Ja, så är det. Så häng med i första delen ut av vår Vadstena husbilsträff 2023. Det blir spännande. Yes. Med över 180 ekipage bokade. Helt galet. Vad har vi gjort egentligen? Ja, det är du som är knäpp. Ja, jag vet inte. Blandat in mig i vårt förhållande. Ja. Häng med så kör vi. Vi har börjat rulla, håll på ett tag och rulla. Vi är gissningsvis någon mil utanför Vetlanda. Vi kör den vägen upp, vi ska ta och göra ett litet matstopp på ett ställe som vi brukar käka på. De gyllene bågarna, det går snabbt där och sen så ska vi köra vidare, tänkte vi. Men vi har nu upplevt ett ganska märkligt väder idag, för att det har snöat, det har haglat, det har varit solsken, det har regnat. Så vi har nog haft snart alla årstiderna, känns det som. Men det går bra, det rullar på, trafiken känns, ja, mest lastbilar är det. Det är inte så mycket personbilar. Men det rullar på sakta men säkert. Och i den här takten så är vi väl uppe vid gissningsvis 5 kanske, 5-6 skulle jag säga. Vi har petat i oss lite mat och kört vidare och börjar närma sig Vadstena. Men i vanlig ordning så vill våra GPS och olika saker, vilket gjorde att nu är vi helt plötsligt på väg till Stockholm. Jo, Stockholm stod det på skylten ju. Nora sitter med en GPS och Lena med en annan. Och Nora säger vänster och Lena säger höger. Och självklart så gör jag som min fru säger. Och då körde vi fel. Jag ska börja lyssna på dig istället, Nora. Jag lyssnade bara på GPS. Du lyssnade på GPS, ja. Ja. Så nu behöver vi köra alltså. Hur många mil på den här vägen nu? 2 kilometer. 2 kilometer. Men du, hade vi inte kört vilse, då hade vi inte sett detta här. Var vi privilegierade för att få se E4 från den här änden? Jag tror vi redan hade gjort det. Har vi? Har vi varit här förr eller? Jag känner. Menar du att vi har kört vilse förr eller? Ja. Det börjar bli vårt signum att köra vilse när man använder GPS. Vet du förresten vad GPS heter på norska, Nora? Nej. Vilsedose. Passar ju oss. Jag vet inte om det heter så, men det lät kul i alla fall. Är det den avfarten nu eller? 109. Jaha, måste jag köra tillbaks hela vägen då eller? Nej, det kommer bara ett annat håll. Nu säger ni två olika saker, det är ju helt fantastiskt. Av här nu. Ja, nu ska vi av här. Väg 109. Det var ju tur, vi har gått om tid på oss ju. Så vi kan köra runt här. Tur att vi har också hunnit med att tanka. Så att vi kan köra varv på varv. Sväng höger till Linköpingsvägen.
Nu är vi alltså var? På en väg. Vi gör en liten rundtur för att komma in en annan väg. En rundtur. Ja. Du, normalt sett så tar de betalt för sånt här, Lena, och kallar det för sightseeing. Ja. Har vi en kilometer sen vi är framme. Titta vad som står där nu. Ja. Badstena camping, en kilometer. Vi är snart här. Yes. Även om vi var på väg mot Stockholm under en period. Ja. Vems fel var det? Jag vet jag ingenting om. GPSen. Jag vill påpeka att det var ditt fel. Nej. Jag hade ju i alla fall rätt när jag sa vad vi skulle. Ja, nu ska vi se här. Var är Stena camping? In till vänster här. Men det ska vara en parkering här, sa du, Lena. Ja, men det. Men den som är här? Ja. Jaha. Badparkering. Badplatsparkering. Ja. Vi har kört bil, vi är framme. Titta så det ser ut, Lena. Ja. Det ser ut så här. Ja, du har väl kört så illa så den har blivit smutsig. Ja, visst är det du. Mm. Hade de kört de extra milen eller den här extra biten från spelkörningen så hade det inte blivit så skitigt. Det var en mil ungefär. Ja. Men det är inte då den blev skitig. Ja, vi har gått in och satt oss i husbilen igen. Det blåste lite mycket. Nu har vi tvättat av, eller torkat av husbilen som sagt var. Ja, jag skriver på Instagram samtidigt här. Folk börjar anlända i runt omkring. Vi står ju precis utanför campingen. Alltså, vi får inte checka in idag. Utan det är en parkering utanför. Vi är några bilar som står här ute och väntar för att checka in nu på morgonen. Och vad gör det här bak? Vi kan se vad de gör. Vad gör ni här bak? Klicka två gånger på Opa. Nemo försöker lära mig att spela lite spel. Det går så där kan man väl säga. inte riktigt. Nemo förklarar nog att, typ, att det går nog lite bättre för varje gång. Sen är väl grundförutsättningarna väldigt dåliga. Mm. Så jag vet lite bättre, det säger inte så mycket kanske. Kämpa, Lena, kämpa. Mm. Ja. Hur går det för Nora då? Jag vann vad du... en gång. Vann du en gång? Ja. Av hur många gånger? Kanske 10 gånger kanske. Ja. Är det som Nemo att du är bäst på det här eller? Ja, i familjen. Har du inte spelat mot mig igen? Då får du lite utmaning kanske. Ja, jag har inte en chans. Jag tror inte mamma bryr sig om du tar hennes plats. Så du tvingar Lena få spela detta spelet? Ja. Mm. Ja, är det en sån här fighting-spel eller? Ja, ja. Ja, en komma fram-öl måste man ju ha när man kommer hem. Det är ju, eller kommer fram ska jag säga. Så, komma fram-öl. Kall och god var den. Mm. Nu... händer det nog inte så mycket mer. Jag vet faktiskt inte vad som händer. Vi är nu 1, 2, 3, 4 bilar som står här på parkeringen. Och vi har varit inne och pratat med de som driver campingen. Och vi har varit och gått lite på området. Det var lite spännande faktiskt om camping hade satt upp
skyltar tapetserat med skyltar med det står livet på utanför scenen och pilar åt alla håll och kanter där de vill att vilket område vi ska ställa oss på imorgon. Men imorgon klockan 8 så checkar vi helt enkelt in. Så ja, nej, men nu får vi se vad som händer. Antingen så fortsätter vi med någonting aktivitet. Vi får se om det kommer flera eller om vi får besök eller något liknande. Så ja, ni får hänga med så får ni se vad som händer. Jag har smitit ifrån husbilen. Lite kallruggigt är det nu på kvällningen. Barnen tittar på film, va? Var inte de gjorde? Ja, jag tror det var det. Ja. Ja, jag tror att Nemo satt med något och Nora satt med något. Ja, Nemo multitaskade, han tittade på film och spelade. Ja, jag tror det. Ja. Ja, vi tänkte vi skulle gå en liten promenad här vid, på campingområdet nu innan ja, hela balansen drar igång. Det har rasat in meddelande på Instagram var man står ikväll. De står på olika platser om runt omkring efter vi inte får checka in förrän i morgon klockan 8. Ja. Så jag kan tänka mig att det blir lite halvkaos från 8 till 12 imorgon. Ja, för 10. Säsongerna kommer också imorgon. Säsongerna kommer, precis ja. Det är nog härligt det. Säsongerna ja, ser det ut. Ja, det är det säkert. Det ser så ut lite grann. Ja. Så det kommer bli många som ska checka in samtidigt. Vi ska hänga på låset. Vi står precis utanför vid grinden och vi har informerat om att vi vill komma in tidigt, så fort som möjligt. För vi har ju lite platser som vi gärna önskar att använda eller ha då, som blir lite mer det lilla torget som jag pratat om. Ja. Så vi hoppas att, och våra kamrater, det är många kamrater vi har här, men de som är med i vår bokning om vi säger så. Som Linda och Jonas och Dan Magnus och Blåtis-Tobbe. De kör ju hemifrån imorgon så att de kommer lite senare på eftermiddagen. Så att vi håller lite plats för dem bredvid oss eftersom vi har bokat i samma bokning. Ska vi gå ner så eller? Eller vill du gå hela vägen bort? Vi tar en runda till va? En runda till. Eller en ser lite. Ja. Här är fint. Ja. Med vattnet. Nackdelen är ju vägen. Ja, det är väl den där i så fall. Ja, nackdelen är där. Men det är plusskada i alla fall. Ja, det är ju inga... Det är ingen is. Nej, inlandsisen har inte hittat hit än. Nej. Men vad fint det är. Mm. Stor camping. Ja. Väldigt fint. Lekplats här. Är du sugen på att leka lite grann, Lena? Nej. Jag hoppade. Du hoppar. Ja. Nu gör jag med. Vi kan gå neråt så, för har du restaurangen där nere, va, eller? Ja, jag tror det. Vi går runt och så. Ja, vi går runt så. Och där är lite små stugor. Så ja, det fattar jag som att de har både stugor, tältplatser, ja. Husvagn och husbilsplatser. Ja. Ja, det här är komplett allround. Ja. Ölprovning, där. Titta, det står till och med en skylt. Ja. Ölprovning, går man in där? Ja. Ja. De har fixat med skyltar och... Ja. Det var så fascinerande var ju att vårt YouTube-namn var skrivet på så många... skyltar och tapetserat på hela området. Längst bort är vi nu på hela campingområdet. Ja, där är det ju med. Ja. Just det, de skulle ju också använda. Men det är ej används för ursköljning. Nej, men det är ju för vanligt vatten det. Ja. Mm. Ja, men det behöver vi inte. Det finns här också några platser. Ja, det fanns ju där också ju. Ja, men när vi... Här vi tänkte vi, 915 pratade du om va? Ja, jag tror det var 15 på oss va? Mm. Vi har ju 15, fyra platser vi ska ha. Ja. Nu ska vi se här. 13, 14, 15, 16 är de. Då blir vi stående här då. Och då behöver du komma in så. Jag kommer in därifrån ja. Och sen så kör jag rakt in här. Ja, nej men det är väl inga konstigheter. Och som vanligt så hamnar ju den här stolpen. Ungefär 5 meter ifrån oss och vi har 40 meter kabel.
Men du, se om du kan öppna den, om de är låsta eller inte. Om det är blå eller kan vara låsta, va? De är låsta. Ja, det får vi nog då, ja. God morgon. Och nu är det morgon. Tidigt är det också. Och det är alldeles strax bomöppning, om vi kallar det för det. Vi ska checka in. Det blev inte så sent igår faktiskt. Vi gick och la oss tidigt. Vi satt och spelade spel med barnen. Och hade bara allmänt chill i husbilen. Men vi ska alldeles strax checka in här nu på morgonen. Och solen skiner och det blåser väldigt lite. Lite grann gör det. Som sagt, vad? Men det känns bra idag. Idag så kommer det att landa väldigt många husbilar och husvagnar och tält och stugboende och ja, allt vad du kan tänkas vara. Så vi får se var vi landar för någonstans. Men vi börjar vår dag här idag nu. God morgon. God morgon. Fan, det är kö redan. Ja. Va? Ja. Ja. Jag har snigeln i telefonen. Är han, har du en snigel i telefonen? Jag har snigel i telefonen. Det är inte alla som har snigel i telefonen. En väldigt liten snigel måste det vara. Ja, det var en väldigt liten snigel. Ja. Ja, nu kör vi snart in. Ja, det gör vi. Ja. Vi rullar in på området och ni kan, jag vet inte om ni kan se bakgrunden, men här står det ute på vägen bilar i kö. Jag tror det är långliggarna för det är många husvagnar. Men just nu så ska vi fylla på lite vatten, har vi bestämt oss för. För det tog vi knappt med oss någonting. Ja. Men vi har bara fått rulla in och sen får vi ta och checka in sen. Det är många bilar som är här nu. Ja, Lena är ute och styr upp det. Där, ja, jag kommer dit, Lena. Ja, men jag ska ha vatten först. Ja, jag ska ha vatten först och det ska jag ha här borta. Det rekade vi igår. Hej! Tjena, Peter! Hallå! Har du en kort? Ja! Vi har redan två bilar som har kört fast. Nej, tre tror tre jag. Tre till och med. Så här är en traktor som kör runt och drar upp oss. Ja, men det är äventyr. En traktor och drar loss. Ja, ja, de håller på. Ja, de börjar köra fast där redan. Ja. Traktorn får jobba hårt i helgen. I alla fall idag och sen så på måndag antagligen. Ja, vi kom dit, men det är ju som sagt... Ja, det såg inte riktigt bra ut i ljusbordet. Ja, nej, men det torkar upp nu. Ja. Det är inga problem. Och annat fall blir det bra film. Ja. Men vi har ju stått fast för, fast hemma. Ja. Då hade vi ju en egen bil som vi drog upp. Ja. Jag drog upp dig med. Ja. Vi incheckade. Det gick bra. Ja, det var kö. Något, va? Av någon anledning så var det många husbilar som skulle checka in. Ja. Ja. Men det här blir en upplevelse. Och som vanligt så har vi jättemycket 5 meter till stolpe och 25 meter kabel. Ja, ja. En dag kommer Peter lära sig. Eller, nej. Nej. Nu ska vi inte överdriva. Nej. Ja, du gör en sån här rolig film när jag kopplar in el igen, eller? Ja. Jag märker det. Titta vad smutsig hon är där nu. Ja, du får vi ut och... Men ta ditt kaffe då. Jag ska ha kaffe och så kan jag putsa lite på bilen. Åh, stödben och grejer. Ja, men det tar jag sen. Ja. Eller ska jag ta det nu? Det får du själv bestämma. Ja, det är öppet så att... Vad snäll jag var, sa att du fick bestämma. Ja. Jag är lite imponerad själv faktiskt. Nu har vi kommit på plats. Och det börjar komma fler och fler och fler bilar. Och solen har kommit fram och nästan vindstilla. Och du gör det här idiotjobbet och sätter ihop det här förbaskade bordet. Ja, ja, någon ska göra det sig. Du, jag går en liten sväng, älskling. Kommer strax tillbaka. När bordet är färdigt, menar jag. Ja, jag är jätterolig. Här har vi Annette står här. Bland annat. Och
om Ulrika. Bara kändisar allihopa tycker jag. Julhuset Rulle står här. Thomas Husbilskanal. Och Hasse. Och Tummen. Och Thomas Laila står där i sin Concorde. Här kommer fler bilar. Ja, det märker ju, det rullar ju in hela tiden, gör det ju. Och här står Thomas och skäller. Och skäller, ja. Ja, är det du som står och skäller? Vi får se vem som skäller mest. Ja, det är så. Det är en liten tävling. Marie skäller inte i alla fall. Marie skäller inte än. Hon kan göra det senare. Kanske. Det får vi se. Vilken blick du fick nu. Den var ju konstig. Ja. Han skäller på dig. Ja. Ja. Gör han någon nytta då? Ja. Det är här. Ja. Ja, det är bra. Här sitter de och har det gott. Ja. Härligt. Tjena. Det regnar inte i alla fall. Nej, ni ska inte klaga för det. Nej. Ja. Du har fått ihop bilen också, Snigel. Mycket om och men, ja. Ja, men vi är ju lite nyfikna på vad var det som hände lite längre bort på campingen. Du får berätta lite gärna, för vi är lite nyfikna vad som hände. Det var en traktor inblandad, va? Ja, lite lätt så. Ja. Vad gjorde traktorn? Ja, boxera. Den fick boxera, ja. Nej, jag körde ju fast såklart. Men det löste sig. Ja, du är ju inte ensam. Nej, det var jag några till. Ja. Men det gick bra, Lure. Ja, det gick bra, ja. Jag har också setat fast. Jag har också fått hjälp till traktorn. Ni har också fastnat, ja. Ja. Är det någon ny sport? Den ja, som... vi vill vara som alla de andra. Ja, man ska inte skilja sig från mängden, nej. Jag fattar, jag förstår, jag är med. Och Tummen är ju här också, ja. Ja, välkommen du med. Tack så mycket. Ja, ni sitter och har det gott här vi. Vi går en liten promenad här vi bland alla husbilar. Och det har ju börjat trilla in fler och fler bilar. Här kommer personbil. Och de står ju precis överallt. Vi har fått en rapport ifrån campingen och de uppskattar att det är mellan 180 och 200 ekipage som är bokade. Vilket är helt galet är det. Och det är så fantastiskt roligt att få hälsa på alla som stannar och vill prata med oss och presentera sig, så vi får ett ansikte på allihopa följare som är här. Helt vansinnigt kul! Precis överallt. Och sen slår vi hela vägen här bort. Bilar precis överallt är det. Ja. Och vi har fått rapport att Brygghus 19, Dan Magnus och Tina är på väg uppåt. Och även Jonas och Linda och Blåtis-Tobbe som är på rull. Så de kommer väl dyka upp här under kvällen. Ja. Ja, vi fortsätter runt och botanisera och hälsa på folk. Då kan ni få sitta på den sidan. Ja, men det är bra tror jag. Ja. Nu riggar vi för livesändning klockan 8. Solen är där nu. Och titta, vi har fått gäster. Känner ni igen han? Hur går det då, Magnus? Jo, för fan, det går jättebra. Så då är det Vadstena som gäller. Jajamän! Fy för fan! Nu är vi här! Ja. Och du ser! Kolla!
Satan vad bilar. Ja. Sjukt många bilar. Ja, det är jättekul. Galet många bilar. Jättekul. Och solen skiner. Ja. Och kom man framhöll på bordet. Jajamän. Och kom man framhöll vad autoglömde det. Gällde att öppna rätt. Vilket, vad heter det, var någon som kom fram och sa, vilket ska jag dricka? Ja, du får väl gissa, sa jag. Och komma fram, öl. Så att det är den som vi har lanseringsparty för idag. Och, ja, nu är det så här att nu har ju jag kommit hit. Så nu tar vi den. Öl, komma fram, öl. Skål! Yes, då är liven över och det börjar bli kallt. Men det var ju trevligt, det var många som tittade. Både som var här framförallt och sen så ni som satt där hemma. Och nu så ska vi ta och rigga ner för liven. Och sen så ska vi fortsätta umgås med alla härliga, goa människor som är här. Så jag tror att vi gör som så att vi stänger denna filmen och sen helt enkelt börjar vi på en ny film. En del två. Så tack så mycket för att ni har tittat på den här filmen och som jag brukar säga, ta hand om varandra där ute, kör försiktigt och ha det bäst. Så ses vi i nästa del som kommer snart.